armarna här. Okej. Nu är vi här. Då kommer vi direkt på skolan. Vad bra. Tur att det var många som skulle med oss. Ja, då kan jag hoppa av i lekningen eller så om man går. Det är väl lerstensvägen. Det är snabbt in på expeditionen. Så man kan skriva över lite som en gammal. Den stod kvar i 35 år. Så vi hade inte under med nästa år plats. Jag hade inte hunnit med under nästa år plats. Det är
De måste ju vara neutral, jag kan inte börja bråka med dem där. Det var någon från Bangladesh som hade använt det första gången. Du har ju fällt mot centralen. Nej.